Vintern rasat utan våra fjällar, drivans blommor smälta ned och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommaren här i purpurvågor, guldbelagda haser skiftande, ligga ängarna i dagens lågor. Och i lunden dansar källor ner, snart är sommaren här i purpurvågor, guldbelagda haser skiftande, ligga ängarna. Inslaget kommer här alldeles strax. En sekund eller två. Jag ska höra. Ja, det har tydligen blivit något fel. Vi får i avvaktan gå vidare till nästa inslag då. I ungdomen hade Jarl Alfredius en dröm om att bli skådespelare. Han blev nyhetsankare istället och fick en publik som säkert var både större och trognare. Nu är vi framme vid slutet på den aktuella sändning och då brukar vi ha vädret och det har vi redan haft. Men du kan väl ta det lite sammanfattningsvis. Det är lätt sammanfattat. Vinter med stort V, Ratmuff på.